Charlie Berglund, vi är framme vid genrepet inför SHL-premiären här nästa vecka. Men innan vi tar kvällens match, senaste matchen är i Enköping mot Linköping. 7-1 seger. Vad var det som funkar så bra? Ja, egentligen. Man får vara ödmjukare här också. Det rann ju vägen lite väl enkelt. Det gjorde det absolut. Men det viktigaste var att vi var nöjda med passningsspelet. Och det vi skulle göra, det var... Jag och Linköpings tränare Claes Östman var ganska överens om det innan. Vi pratade inför sponsorer att det viktiga är kanske inte resultatet utan hur vissa saker ser ut i det man vill jobba med och man ska ha med sig vidare fram till seriestart och utöver vidare i serien också. Och passningsspelet är en sån sak till exempel då. Och det gjorde vi på ett väldigt bra sätt. Och ett gäng flygande anfall kom ju utifrån det. Så som svar på din fråga, ja, passningsspelet. Och en annan punkt som funkar bra var powerplay. Tankar om det? Ja, vi har ett annat fokus på det i år. Av en viss anledning. Och det är att vi var för dåliga på det förra året. Och det är väl en sak som vi tränare har rannsakat oss själva på lite. Att vi släppte iväg det lite väl mycket till spelarna kanske. Och inte var med och styrde upp tillräckligt mycket. I år har vi ett annat upplägg för det. Och vi hoppas väl att vi ska få betalt för det i alla fall. Men än så länge har det sett bättre ut i alla fall. Men vi är inte i mål ännu med det. Det är vi inte. Och ni har ju 3 raka segrar här nu på försäsongen. Helheten då, vad är du mest nöjd med? Förutom passningsspel och det här som du pratade om senaste matchen. Men sätt det till de 3 matcherna ihop. Ja, men om vi tittar på framförallt Örebro och Linköping-matchen då. Vålerengen vet jag inte riktigt. Vi kunde ju haft 4-0 efter 5 minuter och sen leder de med 2-0 plötsligt. Och det var ju för att vi tappade fokus där. Allting blev för slentrianmässigt. Men det gör grabbarna väldigt bra mot SHL-lagen. Det är en skillnad på fokus i de matcherna. Och det tycker jag är viktigt. För det är då det funkar med vårt passningsspel. Hur vi tar oss i egen zon. Hur vi tar oss in i anfallszon. Vad vi gör i anfallszon. Vad vi jobbar med i PP. Vad har vi gjort där. Så att det där är skillnaden på Örebro och Linköping kontra Vålerengen-matchen. Och som ni ser så står vi inne i Tegera Arena igen här också. Först och främst då, Challe. Hur känns det att vara tillbaka inne i borgen? Ja, det var ta mig fan på tiden. Ja, ni har frysit lite senaste veckan. Nej, det är inte det. Utan det är ändå skönt att vara inne när vi ska spela matcherna. Så att, men kofan funkar jättebra också. Och ikväll, genrepet som sagt spelas inne i Tegera Arena. Timrå på besök. Vad vill man framförallt se i den här sista träningsmatchen innan serien drar igång? Tillbaka till det jag sagt tidigare. Att vi fortsätter jobba med vårt grundspel. Och det kommer bli fel ibland. Vi möter Timrå som har en ny tränare. Nytt sätt att spela. Och det kommer bli en utmaning för oss. Det kan bli lärorikt. Men även om det blir fel ibland så är det viktigt att vi gör det vi ska göra. Som vi vill göra. Även om de kanske hindrar oss ibland. Men att vi vågar göra saker som vi vill göra framöver också. För det kommer göra vårt resultat under säsongen mycket bättre.